Välkomna till Ängelholm Göteborgs flygplats. Vi får be att ni sitter kvar en liten stund till med säkerhetsbältena fastspända. Ni håller ryggstöd ombord och kvällar. Snälla låter handbagaget vara kvar på sin plats och också mobiltelefoner avstängda. Och allt detta tills vi har parkerat och vår kapten har släckt symbolen med säkerhetsbältet. Vi får också be att ni är lite försiktiga när ni öppnar bagagehyllorna så inget bagage faller ut. Och för er som känner för att röka så ber jag att ni väntar med det tills ni har kommit in i terminalens rökområde. Vi säger tack för att ni har valt att flyga med SAS Star Alliance denna fredag. Vi hoppas att ni hade en trivsam flygning och hoppas förstås också att få hälsa välkomna ombord snart igen. En riktigt god fortsättning på fredagen och en behaglig helg. Welcome to Ängelholm Helsingborg Airport, ladies and gentlemen. We kindly ask you to remain seated with your seatbelts fastened. Please keep your seatbelt and table upright. Leave all cabin baggage in place and your cell phone switched off. And we ask you to open the overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out. And smoking is only allowed in the designated areas for smoking. And finally, we thank you for flying with us this afternoon. We hope that you had a pleasant flight and we are looking forward to welcoming you back to us again soon. Have a nice onward Friday and a pleasant weekend.